partivenner, mötesdeltagare. Vi demonstrerar idag under parollen jobb och framtidstro. Vi gör det i ett Sverige som på många sätt fortfarande är ett väldigt bra land att leva i. Men som vi känner glider åt fel håll. Vi gör det i ett Sverige som snart i 7 års tid har haft en borgerlig regering. En borgerlig regering som vann valet 2006 på en samhällskritik som på många sätt var berättigad. Och vad säger den borgerliga regeringen idag om det samhälle vi har och den utveckling vi har? Ja, mitt bestående intryck av den senaste årets debatter, både som jag själv deltagit i men också partivänner var involverade med regeringen, är att vi idag har en regering som både är stolt och nöjd över det de åstadkommit och det de ser. Fredrik Reinfeldt, landets statsminister, han är väldigt stolt över sina insatser. Han som 2006 sa att han skulle göra någonting åt massarbetslösheten som var då. Då hade han arbetslöshet på 6%. När nu arbetslösheten närmar sig 8,5%, 427 000 människor på arbetslösa i vårt land. Då skulle man tro att Fredrik Reinfeldt brann av en iver av att få ta tag i detta. Men icke, han är nöjd. Han är stolt. 2006 hade vi en folkpartiledare som på många sätt lyfte upp de brister som vi hade i vårt utbildningssystem. Och på en del punkter hade han berättat kritik. Nu, snart 7 år senare, har vi haft en period av ständigt fallande skolresultat och en allt sämre likvärdighet i vår skola. Vad säger då landets vice statsminister tillika utbildningsminister Jan Björklund? Ja, han är stolt och han är nöjd över det han åstadkommit. Att resultaten uteblir, ja då säger han, ja det tar ju tid. Det är som skolpolitiken, det är som en atlantångare. Det tar tid innan man kan vända en atlantångare. 10-15 år pratar han. Jag såg en kapten på en atlantångare häromdagen på Sveriges Television som fick frågan om det verkligen tar så lång tid att vända atlantångare. Och hans svar tycker jag är talande för hur vår utbildningsminister tänker. Han sa, ja, förr i tiden tog det ju tid att vända atlantångare, men nu för tiden med modern teknik så tar det faktiskt inte mer än 5 minuter att vända helt på hållet, om man nu vill göra det. Förr i tiden hade vi ett borgerligt parti som pratade sig varma för hela landet. Under Thorbjörn Fälldin och hans efterträdare Karin Söder, han Johansson, så pratade man och föreslog också politik som såg hela landet. Nu har vi en centerledare som heter Annie Lööf, och även hon är väldigt stolt och väldigt nöjd. Men någon regionalpolitik att tala om har vi inte längre i vårt land. Klyftorna ökar. Skillnaderna ökar mellan stad och land. Möjligheterna till service i stora delar av landet blir allt sämre. Då skulle man kunna tänka sig att här hade vi en centerledare som skulle ta tag i problemet. Men icke, hon är både stolt och hon är nöjd. Vi har också en socialminister i vår regering som heter Göran Hägglund. Göran Hägglund, han är också KD-ledare. Även han är väldigt stolt och nöjd. Mest nöjd och stolt verkar han vara över det faktum att den här regeringen under 7 års tid har gjort sitt bästa för att sälja ut gemensam egendom. En av de märkligaste sakerna han är nöjd med är utförsäljningen av våra apotek.
apoteksverksamheten innan 2006 var en verksamhet som medborgarna var väldigt nöjda med. När man frågade medborgarna när det handlade om offentlig service, var de mest nöjda, men då brukade just apoteken hamna ganska högt uppe. Men Hägglund, han skulle minsann ta tag i det här. Öka tillgängligheten, öka mångfalden. Lyssnade inte på någon kritik och genomförde den här huvudlösa reformen. Nu, 7 år senare, kan vi konstatera att servicen blir allt sämre. Det blir allt svårare att få tag på mediciner. Nu ser vi att det som tidigare var ett offentligt monopol håller på att förbytas till ett privat monopol. Möjligheten att hämta ut mediciner för gamla och sjuka blir allt sämre. Men Göran Hägglund, han är nöjd och han är stolt över det här. Mötesdeltagare, partivänner, låt mig försäkra om en sak. Det är att vi är varken nöjda eller vi är stolta. Vi vill ha en förändring av den här politiken, för vi är övertygade om att Sverige kan mycket bättre än vad vi idag gör ifrån oss. För hur kan man vara nöjd när 427 000 människor går utan arbete? Utan den här känslan att känna sig behövda, utan möjligheten att kunna göra en insats, utan ha en egen lön att leva på, den frihet det innebär. Hur skulle vi kunna vara nöjda och stolta i ett läge när vår fjärde ung person i vårt land saknar ett arbete att gå till? Nej, vi är inte nöjda. Vi vill ha en förändring. Och enda sättet att se till att det blir en förändring, det är att se till att kicka ut det här väldigt stolta och nöjda gänget som leds av Fredrik Reinfeldt. Byta färdväg, byta politik. Bara så kan vi bryta arbetslösheten. Bara så kan vi öka jämlikheten och friheten i vårt land. Och det är allas vår uppgift att bidra till detta. För att 2016 är så bra. Han skulle kicka ut den dåvarande statsministern. Han ansåg sig vara trött. Och så skulle man ta tag i arbetslösheten. Mycket riktigt. Gjorde man. Med devisen hungriga vargar jagar bäst, så börjar man sätta igång med att försämra arbetslöshetsförsäkringen, sjukförsäkringen, därför att i grund och botten fanns det en misstänksamhet där. En tro att arbetslösheten, den berodde inte på att det inte fanns så många jobb. Det berodde nog på att människor hade det för bra. För bra när de var arbetslösa. Och de var hade det alldeles för bra när de var sjuka. Därför, om man drog ner på arbetslöshetsförsäkringen, om man kortade av sjukförsäkringen, ja då skulle man lösa arbetslösheten. Lägg till detta att om man också gjorde om skattesystemet. Man gjorde om skattesystemet så att de som hade mest, de fick mest i skattesänkningar. Och de som inget hade, de skulle ingenting heller ha. Mest absurd i dessa förändringar var det faktum att man helt plötsligt började beskatta olika inkomster. Olika. Lön skulle beskattas på ett visst sätt, men lägre skattesats. Pensioner, sjukersättning, arbetslöshetsersättning, det skulle beskattas på ett annat sätt, högre. Det skulle minsann leda till fler jobb. Det här har till dags dato kostat samhället 100 miljarder per år med några jobb. Det finns det inte. Det har bara lett till större klyftor, större orättvisor, och därför är vårt besked tydligt. Lön och pension ska beskattas lika. Det är inkomsten som ska beskattas, inte hur gammal man är. Det är tydligt budskap och tydligt besked. Efter 7 år har det tydligt att det har inte lett till lägre arbetslöshet, det har lett till högre arbetslöshet. Därför är det dags att byta politik. Vi vet av erfarenhet i Sverige från andra länder att det viktigaste är att stärka pensionärernas ekonomi. Det är att stärka barnfamiljernas ekonomi. Det är att stärka de grupper som idag har det tufft genom att både förstärka sjukförsäkringen, arbetslöshetsförsäkringen, barnbidragen, se till att pensionärerna har en ordentlig pension att leva på. Därför att vi vet att det är grupper som konsumerar.
Och när de konsumerar, då måste företagen anställa fler. Och när man då behöver fler att anställa, ja då går också arbetslösheten ner. Det är en mycket klokare politik än att hälla över pengar, över miljonärer och miljardärer som bara stoppar undan dem därför att de har redan konsumerat det de behöver. Vår politik handlar istället just om att öka efterfrågan. Och när vi gör det, då kommer också efterfrågan på arbetskraft öka. Och då finns det något väldigt viktigt att göra. Det är att se till att de som är arbetslösa är beredda att ha förmågan att kunna ta jobben. Och då blir utbildningssystemet oerhört centralt. För vi vet redan idag att det är så att det finns företag som vill anställa folk. Vi vet att runt 80 000 tjänster blev inte tillsatta under förra året därför att företagen säger att de inte hittar någon med rätt utbildning och rätt kompetens. Och då måste politiken handla om att rösta människor, inte straffa dem. För hade straff fungerat, ja då hade vi haft lägre arbetslöshet idag än vad vi hade 2006. Men det har inte gjort. Och då måste vi se till att människor får möjligheter att utbilda sig. Därför föreslår vi utbildningskontrakt för alla ungdomar som idag inte har gymnasieutbildning. Att bygga ut den kommunala vuxenutbildningen, yrkesvux, att bygga ut högskolan, att bygga ut yrkeshögskolan. Därför att det här är investeringar som stärker människor, som ser till att människor kan stå starka även när förändringarna slår till. Vad är då regeringens alternativ? Ja, under utbildningsminister Jan Björklund har utvecklingen varit precis den motsatta. Vi ser nedskärningar inom hela vårt utbildningssystem. Om vi börjar på toppen. Vi ser idag att det har aldrig varit så många som har sökt sig till våra högskolor och universitet. För några veckor sedan kom den senaste statistiken. 382 000 framförallt unga människor sökte för att komma in på någon av våra universitet och högskolor. Det var rekord för sjätte året i rad. Då skulle man kunna tänka sig att en klok politik i det läget hade varit att bygga ut högskolan, men icke. För samma period som söktrycket går upp, som ansökningar slår rekord efter rekord efter rekord, ja då skär regeringen ner på högskoleutbildningarna. Förra året med 12 000 platser, i år ytterligare med 10 000 platser. Vi ser nu att det börjar drabba framförallt de mindre medelstora högskolorna runt om i vårt land. Häromdagen kom beskedet att högskoleverksamheten läggs ner helt och hållet i Härnösand i Västernorrland. En ort som har haft högskoleutbildning under väldigt lång tid. Är det klok politik? Nej, det är det inte. Och det är inte bara vi socialdemokrater som säger det. Det var till och med en stabil centerpartist som kom på det att man kanske skulle protestera lite. Torbjörn Fälldin vaknade till och sa, men så här kan vi inte ha det. Jag protesterar genom att lämna tillbaka min doktorshatt till mitt universitetet. Jag tror, och det var ju försiktigt klädsamt av honom. Jag tror att ännu bättre av Torbjörn Fälldin hade varit att säga, nej, nu är det dags att byta regering så att vi får en regering som satsar på hela landet. Nu är det dags att byta ut centerledare så att vi har någon som ser hela landet. Torbjörn Fälldin, vill du ha en annan politik så byt inte ut din doktorshatt, byt regering istället. Skicka till skattesänkningar framförallt. Gynnar det landet? Nej. Gynnar det människor i vårt land? Ja, de som får skattesänkningar. Men de har inte haft särskilt tufft förut heller. De som betalar förmögenhetsskatt och högre fastighetsskatt. Vi ser nu att regeringen planerar stora nedskärningar i gymnasieskolan. För nästa års budget så finns nedskärningar på 1,4 miljarder kronor. För Dalarna innebär det ungefär 40 miljoner mindre per år till gymnasieskolan. För Borlänge 7-8 miljoner mer.